Det här är en antenn som vi kallar GVA10 och styrkan med den här antennen är att den passar både för 4G och 5G-applikationer trots dess kompakta yttermått. Den här antennen den består av ett plasthölje, den har en vinklingsbar kontakt och sen har den en avslutning i en SMA-kontakt. Men den här antennen går även att beställa med till exempel FME-kontakt med RPSMA eller med TNC. Och vad har den här antennen för plats på marknaden? Jo, den här antennen den täcker både 4G och 5G-banden som jag sa. Alltså ner från 617 upp till 3800 MHz. Och den här antennen är perfekt för olika typer av terminaler, routrar, gateways, modem och så vidare. Där du behöver ha stöd för 5G-banden. Den här antennen den har 1-4 dB-förstärkning beroende på vilket frekvensband. Mer information om det hittar du på vår hemsida. Den har en total längd på ungefär 17 cm. Så den är kompakt och den är smidig tack vare att den också går att vinkla. Om man nu ska titta på alternativa modeller till den här antennen så finns det också en vattentät antenn på vår hemsida som har ungefär samma yttermått men den är bara för 4G. Och sen finns även den här antennen i ett 4G-utförande. Så för mer information om den här antennen och andra antenner ifrån oss besök vår hemsida www.induo.com där du också kan chatta med vår kundtjänst. Och om du hellre vill prata med oss så slå oss en signal på 08 659 43 00. Tack och hej!